Vad fin den blev. Ja, inte illa. Nu ska du se att det är Axel som kommer med mjölken. Hurra! God jul, Petsson. Axel sa att du hade dåligt med mat. Så jag tog med mig lite smart och gott. Ja! Hur är det med foten? Jag går jul på sig, Petsson. Elsa sa du hade brutit benet och inte hade någon mat. Så jag tog med mig lite lutfisk och en bit korv. Hallå i stugan, jag hörde foten din trilskas. Och här har vi gubben min, i senare på dagen. Fru Anderssons julkorv, den är goden. Jag tror jag ska bryta benet i omkring. Så här mycket folk har inte varit här sedan jag fyllde 60. Och det var ju inte igår. Oj, en sån vacker gran. Vad duktiga ni har varit. Vad tyst det blev. Men nu känns allt som vanligt igen, eller hur, Findus? Ja, fast bättre. Tänk vilken fin julafton det blev ändå, Findus. Och tänk att vi har så snälla grannar. Eller hur, Findus? Ja. Findus. Godnatt. Vi ses imorgon.